Ser du dig själv som en förebild? Inte så, men jag blir väldigt stolt och väldigt glad om det är någon som, om jag kan vara en inspirationskälla och en förebild för att få andra att vilja idrotta och se att det är möjligt och klara livet på ett ganska smidigt sätt och göra allt det där som man vill göra liksom. Ja.